Tjena, tjena och välkommen till en video. Idag tänkte jag att vi skulle tala om att söka en person eller ett par personer som är duktiga på landscape. Och så kan snygga till området kring här i spån här. Alltså det jag söker är någon som kan snygga till allting så det ser snyggt ut. Även ut här med lite snygga trän och byggnader om man vill det. Ja, som ni ser så är det inte så jättesnyggt här. Så jag söker någon som kan hjälpa till lite med sånt. Såklart om man är spelare. Och samtidigt så får man ju såklart en learning game då, som diamanter och sånt där för jobbet och liknande. Så ja, det finns en del att göra. Även kanske lite göra något snyggt här uppe på. Några dekorationer kan man säga. Så ja, det är väl det som jag kom på just nu, som vi kan behöva hjälp med. Här tänkte jag man kunde bygga någonting kul. Emellan de här två bergen här, snygga till det här berget så det inte ser så himla spetigt ut. Och sen kan man ju bygga ut någonting ut här. Så gillar du att bygga och landscapa, så får du jättegärna höra av dig till vår Discord, till mig på DM. Heter Kimsan där. Eller Kimsago. Det har två konton där. Så det skulle ni kunna göra. Såklart får ni jobba i kreativt. Eftersom det är rätt mycket jobb. Så givetvis får ni privilegier. Däremot så är det viktigt då, eftersom vi kommer att möta i samtal. Innan så att liksom både du och jag vet vilka vi är. Innan vi börjar köra igång. Så det är väl lite det som jag tänker mig. Om ni inte kan hjälpa till får ni gärna komma med förslag och vi kan göra åt det här. Ja. Hör av er i alla fall så. Det vore kul. Så hörs vi nästa video. Hej.